V65s andra avdelning, ett storlopp. Knapp favorit på V65-spelet nummer 11, Fabulous Bocco. Desto större favorit på vinnarspelet. Vi har cirka 100 meter klar till start. Där går starten. Vi har haft markförlust för 9 Wanda Westwood. Snabbaste väg nummer 2, Made My Way. Sen är det nummer 5, Lönshults Tuva som är framme och avlöser i ledningen. Galopp för 4, T-off. 5, Lönshults Tuva alltså före 2, Made My Way. Där bakom följer 6, Donatella BR. Där bakom sen 3, Jenny Sonna med 7, Elegancia på utsidan. Så följer andra spår nummer 10, Ymers Brilliant. Första halvvarvet på 14,5. Lägger ner i kön sen då. 9, Wanda Westwood, 12, Monday Moon och 8, Messeret. Lucka sen till 4, T-off och nummer 11, Fabulous Bocco. 1400 meter kvar till mål med 5, Lönshults Tuva främst. Den nummer 12, Monday Moon, som nu kliver fram på utsidan. Bakom då i rygg på ledaren nummer 2, Made My Way. Utvändigt där i andra ytter nummer 7, Elegancia. Så följer invändigt nummer 6, Donatella BR med 10, Ymers Brilliant. Utvändigt första varvet öppnas på 16,8. Fjärde sen i andra spåret nummer 9, Wanda Westwood. Invändigt där om nummer 8, Messeret. Dryga 900 meter kvar till mål. 5, Lönshults Tuva i ledningen. I ryggen följer 2, Made My Way. Utvändigt är nummer 12, Monday Moon. I andra ytter 7, Elegancia. Galopp för 8, Messeret. De är ute nu på den sista bort långsidan. 5, Lönshults Tuva. Öppnar första 1500 på 17,3. Leder med 2, Made My Way i ryggen och 12, Monday Moon snett utvändigt. Bakom 7, Elegancia. I spåren attackerar nu nummer 10, Ymers Brilliant. Men vi har 5, Lönshults Tuva i ledningen. 12, Monday Moon på utsidan. In på upploppet med nummer 5, Lönshults Tuva främst. 12, Monday Moon utvändigt. Tillbaka om 2, Made My Way. Längre ut försöker då 7, Elegancia. Men det är 5, Lönshults Tuva som rycker undan. Loss och till attack då nummer 2, Made My Way. Men vi har in mot mål här, Hans Krebas med nummer 5, Lönshults Tuva. Hans Krebas kommer upp från Vislanda och vinner med Lönshults Tuva. Grattis Hans. Tack så mycket. Du var på förhand lite förhoppningsfull. Vi hade ju den här hästen som rysare på vår hemsida. Okej, okay, nej men jag var kärat efter värmningen. Hon var jättefin. Hon har aldrig känt så fin i värmningen. Så efter värmningen var jag ännu mer optimistisk. Och i loppet så kom du till ledningen som du önskade innan. Ja, nej, hon sist var hon på Åby på, jag visste att då mötte hon kanske lite sämre rester då, men hon var jättefin från ledningen då, så det siktet var vi inställt på ledningen, men det fick vi då precis, så, precis i första kurvan, så det gick jättebra. Sen var hon vann väldigt enkelt. Du berättade förhand att hon gillar att ha häst utvändigt som uppvaktare. Fick det på nummer 12 där, Monday Moon? Ja, nej, det var också en bra häst. Jag hade respekt för 12 han, så det var en bra häst. Och sen såg jag väl i sista sväng att den såg lite trött ut. Så, ja, sen var det Kims häst som mest emot. Men ja, jag kände väl att jag sista 150 meter, de skulle inte slå mig. Men hon är ganska speedigt själv också. Så det, ja, som sagt, jag kände mig säkert 150 kvar. Och den här hästen har nu 2 raka segrar. Är det så till och med så att det kan bli en kommande V75-vinnare som Daydream Rapida? Ja, hon, ja, det hoppas jag såklart på. Hon har utvecklat lite sent. Ja, hon är 5 år som sagt. Eller det är inte sent, men i alla fall. Det var ingen tidig häst. Och sen fick jag den tiden som behövdes av ägare. Och sen nu känner hon tillbaka den tålamod som ägare visade hela tiden. Som sagt, men jag tror hon blir bara bättre och bättre. Som sagt, hon är lite tidigt sent utvecklat, men jag tror hon blir bara bättre och bättre.
Och hon gillar autolopp också. Hon gillar auto. Hon är väldigt svårt i Voltstad. Hon när hon får man spår. Ja, det är springspår, då kanske det klarar om en sport 3 eller 1. Hon gillar inte Voltstad, så nu har hon gott om poäng, så det är bara autostad som gäller, som sagt. Visst, jag hoppas att hon kan lära Voltstad också, men nu är det bara autostad som gäller. Grattis till den här segern. Toppen, tack så mycket. Hans Grebas med Lönshults Tuba.